God morgon. Som 16 mm film kom i förhand för att tvungna att bygga spår och banor. Nej, just det. Man ska glida med så. Det gör man ju nu också. Ja, det gör man ju med. Ja. Det är också ett jobb. Ja, han är precis så komma gående där med min bror Theo, och han och pappa skulle ta och fika lite och snacka och sånt. Men jag orkade inte riktigt följa med, för jag känner mig lite död. Ganska gott om tobakshandlare där vid Stureplan, men Broberg som jag var inne på där är nog en av mina absoluta favoriter. Mest för att den är så stor butik liksom, de har allt man kan tänka sig. Superhärligt, superhärligt. Nu ska vi försöka öppna den här. Nu tänkte jag demonstrera för er, kära vänner, hur man packar, tänder och röker en pipa. Här är allting som man behöver för att röka pipa. Vi har självklart en pipa, i det här fallet en Best British Briars. Som är faktiskt väldigt fint skick för sin ålder. Sen har vi också en tändare som man måste ha. Bra att ha en sån här tändare där flamman pekar åt sidan. Så man kan tända neråt i pipan så där utan att bränna sig. Sen har vi ett pipverktyg. Och det är tre stycken verktyg. Ett av de här tre verktygen använder man, nämligen den här pipstopparen, för att stoppa ner tobaken som ökar i volym när den blir varmare. Så gör man så. Nästa verktyg är om man har packat för hårt eller om det fastnar någonting i. Man inte får ett bra luftflöde, då kan man göra små lufthål så här i tobaken. Och sen packa till lite så att det blir en bra luftig men ändå inte för luftig dynamik. Sen har vi sista verktyget, vilket är den här, vilket man använder till att skopa ur tobaken sen när den är färdigrökt. Så det är så det ser ut. Sen har vi piprensare. De måste man ha för att hålla sin pipa ren. Pipor blir väldigt lätt äckliga och skitiga och så, och det märker man nästa gång man tänder dem. Så blir det, så smakar det inte särskilt gott. Och sen har vi själva tobaken.
I det här fallet så är det en färdigriven flake-tobak. Rökning skadar allvarligt din själ och personer i din omgivning. Eller dig själ till och med. Ja, akta själen. Den är väldigt gott. Den luktar och smakar lite så här rökt och lite spännande. Så att, och väldigt, väldigt kryddig är den också, vilket jag gillar. När du har rengjort pipan så tar man lite tobak så här. Smula sönder. Tar man lite i taget så här. Och stoppar ner. Och tryck inte för hårt. Jag brukar göra det i 3 steg. 1 steg. Tryck lite så där med fingret. Och steg 2. Kan du trycka lite hårdare. Det som är målet här är att man vill inte att all tobak ska samlas här nere och täppa till luftflödet. Utan här nere vill man att det ska vara ganska luftigt. Och så ju längre upp man kommer vill man att det ska vara mer och mer kompakt. Att det ska bildas en bra yta och bränna. Och sen tar vi steg 3. Ytterligare lite tobak. Och den kan vi trycka till lite extra hårt. Så. Då har vi en packad pipa. Nu ska vi ta och tända den. Själva tändningen kan vara ganska svår första gångerna. Och det tog mig säkert ett år av piprökning innan jag helt kände att jag bemästrade det eller hade någon slags kontroll över tändningen. Så dels måste man se till att man inte har packat för hårt längst ner, men ganska hårt längst upp. Den här processen kommer gå ut på att tända. Och när man tänder och det kommer värme så expanderar tobaken upp. Och när den gör det så trycker man till den med den här. Sen tänder man igen, trycker till, tänder, trycker till. Tills man har fått en bra yta här på tobaken som brinner bra. Och sen, om man har gjort det rätt, så ska man kunna röka pipan ut. Utan att behöva tända åter. Och nu ser ni kanske hur tobaken expanderar upp när den blir varm. Och då trycker man ner den så här. Den är inte helt bra tänd än. Får man tända en gång till. Och återupprepa processen. Den verkar faktiskt vara väldigt bra tänd. Det funkar bra. För en sån här pipa är ungefär den här storleken. Det beror lite på vad man har för tobak också och hur snabbt man röker. Vissa röker lite mer långsamt, vilket jag röker mer snabbare. Men jag brukar göra slut på en pipa av den här storleken på kanske 40 minuter. Den här tobaken var väldigt god. Jag har faktiskt aldrig provat den här förut. Sen då får man komma tillbaka. Och för tobaken vill jag expandera upp hela tiden under hela rökningen. Och då blir det för löst för att det ska liksom hålla sig brinnande. Så då måste man trycka till den ibland när så här, trycka ner den så att den blir lite mer kompakt på ytan. Och sen i värsta fall kanske tända igen. Härligt. Och vad ska man tänka på under själva rökningen? För det är också väldigt viktigt. Det är viktigt att man inte röker, suger liksom för hårt eller röker för snabbt liksom och för mycket. För att då kan man väldigt lätt bränna vid tobaken. Och då, om den bränns vid så smakar det inget gott och så fortsätter det smaka äckligt under hela den här 40 minuters rökningen. Så att det vill man helst undvika. Så man ska röka väldigt försiktigt så. Så det är hur man packar och röker en pipa. Varsågod! Satte mig på gården. Tänkte att jag ska omnjuta det sista av pipan här ute. Det var väldigt skönt och tyst här. Imorgon så går min båt från Nynäshamn till Gotland 7 på morgonen. Så jag måste gå upp typ
halv fyra, fyra på natten för att hinna åka till Nynäshamn. Och pendeln är avstängd där också. Man måste ta ersättningsbuss. Så kommer vara lite segt. Så jag måste fan packa nu. Nu ska jag packa. Sen ska jag klippa lite av gårdagens vlogg. Och sen ska jag sova. God natt.